Jakob Nilsson. Reveberg över sig och då är det det här läget för Simon Ryfors. Och vilken räddning av Haukeland, har ni sett? Henrik Haukeland med en jätteräddning när Ryfors har möjlighet att göra kvällens första mål. Rögle letar efter läget. Jonsson, här finns Hansson. En ny bra sidledsförflyttning av Henrik Haukeland. Färjestad spelare som kolliderar och då kommer istället Ryfors här för Rögle. Simon Ryfors, nu går de kull och då är straff. Det är straff för Rögle. 7 sekunder kvar av perioden alltså. Haukeland, han är inte lätt att överlista. Inne Virtanen den där när den glider sakta ur Rögles försvarszon. Lycksell med nytt försök då för Färjestad. Åslund. Och titta vilket skott! Vilket skott när Färjestads Jakob Nilsson hittar rätt. Och då är det 1-0 för gästerna. Virtanen. Nilsson gör det där bra till Lindqvist. Virtanen laddar. Och vilket skott från Jesse Virtanen. 2-0 Färjestad. Andra powerplaymålet den här kvällen för Karlstad-laget. Här kommer Palola! Oj! Olli Palola med en snabb reducering för Rögle. Här kommer Petersson. Åh, titta vilket mål! Vilket mål! Jakob Petersson hittar rätt. Och då är det 3-1 för Färjestad. Det där var ett rappt skott. Här kommer ju läget för Rögle. Direkt från byte så är det jättechans för Ryfors. Och den är i mål. Dennis Everberg. Här kommer möjlighet för Ekeståhl Jonsson. Osjälvis till Bristedt som hittar rätt. Leon Bristedt med sitt första mål efter comebacken. Och då är det kvitterat. Skott kommer från Tambellini. Nästa försök då för Färjestad. Mikael Lindqvist på nytt. Åh, då sitter den. Så där gör man mål på straff. Mikael Lindqvist hittar rätt på sitt andra försök.